satt under 2-minutersregeln. Och där har vi också rörförare igång nu. Första heatet segrade Lars Andersson på tiden 58,8. Tvåa var Thomas Ek och trea Roland Eriksson, medan Håkan Schander fick en kavaljerstart och varit utan poäng. I andra kommande heatet får vi i röd huva se Kjell Nilsson, i blå Anders Nilsson, i vit Patrik Karlsson och i gul Leif Wahlman. Heatet vanns av Kjell Nilsson på tiden 57,8. Tvåa var där Patrik Karlsson och trea Leif Wahlman. Och fyra var Anders Nilsson. I kommande tredje heat får vi se i röd huva Tony Olsson, i blå Kenneth Nyström, i vit Jan Sorpola och i gul Roger Sundberg. Thank you.
gulröd. Tredje heatet vanns av Kenneth Nyström på tiden 56,8. Tvåa var Roger Sundberg och trea Tony Olsson medan Jan Sarpola var utan. Fjärde och kommande heatet får vi i röd huva se Mikael Reinholdsson. I blå Ola Westerlund. I vit huva får vi se Teddy Jönsson och i gul Christer Jonsson. Fjärde heatet vanns av Christer Jonsson. Fått 83 poäng på tiden 57,3. Två poängaren tog Mikael Reinholdsson och en poängaren Teddy Jönsson medan Ola Westlund bröt. Och i femte kommande heatet får vi återigen då se Christer Jonsson som har dubbelhit i röd huva. I blå Roland Eliasson, i vit Kjell Nilsen och i gul Jan Sorpola. Femte heatet vanns utav Jan Sorpola och tre poäng på tiden 56,9. Två poängare till Christer Jonsson och en poängare Kjell Nilsen medan Roland Eliasson vart utan. I sjätte kommande heatet får vi i röd huva se Ola Westlund i röd, Tony Olsson i blå, Håkan Schander i vit och Patrik Karlsson i gul.
kommer inte till start utan reserven Marco Kunelis går in istället. Ja, fin utsikt här. Sjätte hitet vanns av Patrik Karlsson på tiden 56,5. Två poängen till Tony Olsson och en poängare till Håkan Schander medan banreserven Marco Cornelius vart utan poäng. I sjunde kommande hitet får vi i röd huva se Kenneth Nyström. I röd huva Mikael Reinholdsson i blå, Anders Nilsson i vit och Lars Andersson i gul. Vanns av Kenneth Nyström på tog 3 poäng på tiden 57,1. 2 poängaren tog Lars Andersson och en poängaren Anders Nilsson medan Mikael Reinholdsson vart utan. 8:e kommande hitet får vi i röd huva se Thomas Ek, i blå Leif Wahlman, i vit huva får vi se Roger Sundberg och i gul Teddy Jönsson. Thank you.
omkull i trångt i första böjen, men omstart för samtliga förare. Det vanns utav Leif Wahlman på 3 poäng och tiden 58,2. 2 poäng till Thomas Ek och 1 poäng till Tilde Jönsson, medan Leif Wahlman varit ut. Roger Sundberg varit utan. Och efter 2 omgångar så har vi en full poängare och det är nummer 11 Kenneth Nyström. Sen har vi 3 stycken 5 poängare. Det är nummer 3 Lars Andersson och nummer 6 Leif Patrik Karlsson. Och sen har vi nummer 13 Christer Jonsson. Och 9:e kommande hit vi i röd huva ser Patrik Karlsson. Blå huva Teddy Jönsson, i vit Roland Eliasson och i gul Kenneth Nyström. Det vanns utav Kenneth Nyström och tog med 3 poäng på tiden 56,5. 2 poäng till Teddy Jönsson och 1 poäng till Patrik Karlsson, medan Roland Eliasson varit utan. I 10:e kommande hit får vi i röd huva se Roger Sundberg, i blå Kjell Nilsen, i vit Mikael Reinholdsson och i gul Håkan Pander. Det blir omstart i det 10:e heatet och gul förare Håkan Schander är utesluten.
Det tionde hitet vanns av Roger Sundberg på tiden 57,2 och tog därmed 3 poäng. 2 poängaren till Kjell Nilsen och 1 poängaren till Mikael Einholdsson. Det elfte kommande hitet får vi i röd huva se Leif Wahlman och i blå Jan Sorpola, i vit Lars Andersson och i gul Ola Westerlund. Hittet vanns av Jan Sorpla och tog den med 3 poäng på tiden 58,3. 2 poängaren till Lars Andersson och 1 poängaren Leif Wahlman medan Ola Westerlund vart utan. 12:e kommande hit får vi i röd huva se Christer Jonsson, i blå Thomas Ek, i vit Tony Olsson och i gul Anders Nilsson. Hitet vanns utav Tony Olsson på tiden 57,3. 2 poängaren till Christer Jonsson och 1 poängaren till Thomas Ek medan Anders Nilsson vart poänglös. Efter 3 körda hit så har Kenneth Nyström 9 poäng. Och sen har vi 7 poängare Lars Andersson och Christer Jonsson. Sen har vi 6 poängare. Det är Kjell Nilsen och Patrik Karlsson, Jan Sorpola och Tony Olsson. Trettonde kommande hit får vi i röd huva se Anders Nilsson, i blå Roger Sundberg, i vit Ola Westerlund och i gul Roland Eliasson. Oh.
gul. Den 13:e heatet vanns av Roger Sundberg och tog 3 poäng därmed på tiden 57,1. 2 poäng till reserven Jörgen Jonsson som gick in istället för Ola Westerlund. Och en poängaren Roland Eliasson medan Anders Nilsson varit utan. I 14:e kommande hit stryker vi Håkan Schander. Där går 3:e reserven Jan Torstensson in i röd huva. I blå Christer Jonsson, i vit Leif Wahlman och i gul Kenneth Nyström. Hittet vanns utav Kenneth Nyström och därmed 3 poäng på tiden 57,4. 2 poängaren till Christer Jonsson och 1 poängaren till reserven Jan Torstensson och medan Leif Wahlman varit utan. I 15:e kommande hit får vi i röd huva se Terry Jönsson, i blå Lars Andersson, i vit Tony Olsson och i gul Kjell Nilsen. Thank you.
vanns av Jan Sorpola och 3 poäng på tiden 56,8. 2 poäng till Patrik Karlsson och 1 poäng till Thomas Ek, medan Mikael Lennarsson var utan. Efter 4 omgångar har nummer 11 Kenneth Nyström full, 12 poäng. Sen har vi Kenneth Jonsson på 9 och Sorpola på 9 och Tony Olsson på 9 och Lars Andersson på 9. Sen har vi Patrik Karlsson på 8 och Roger Sundberg på 8. Och i 17 kommer man hit, får vi se Roland Eliasson i röd, Leif Wahlman i blå, Mikael Reynoldsson i vit och Tony Olsson i gul. Vanns av Tony Olsson på 8 och 3 poäng på tiden 58,0. 2 poängare till Roland Eliasson och 1 poängare till Leif Wahlman, medan Mikael Reynoldsson fick stopp på poänglöp. Klart om det kommande hit får vi röd huva se Jan Sorpola, och istället för Håkan Schander kommer reserven Jörgen Svensson in i blå huva. Och i vit Anders Nilsson och i gul Teddy Jönsson. Av Anders Jan Sorpola och 3 poäng på tiden 57,5. 2 poängaren till Anders Nilsson och 1 poängaren till Teddy Jönsson, medan reserven Jörgen Svensson var utan. 19:e kommande hit får vi i röd huvud se Lars Andersson, i blå Roger Sundberg, i vit Christer Jonsson och i gul Patrik Karlsson. Vitförare Christer Jonsson under 2 minuters regeln. Nu har vi samtliga framme vid startlinjen.
vanns utav Christer Jonsson och 3 poäng på dagens bästa tid, 55,6. 2 poäng utav Roger Sundberg och 1 poäng av Patrik Karlsson medan Lars Andersson varit utan. I 19 kommande hit får vi i röd huva se Kjell Nilsen. Och istället för Ola Westerlund får vi i blå huva se Marco Cornelius. Och i vit Kenneth Nyström och gul Thomas Ek. Det 20:e heatet vanns av Kenneth Nyström på 3 poäng och 56, tidens 56,9. 2 poäng till Kjell Nilsen och 1 poängare till Thomas Ek medan Marco Cornelius var utan. Och då har vi fått se fram en segrare, men vi har 3 man som har slutat på 12 poäng och vi får därmed se en omkörningshit. Platserna 2, 3 och 4. Och i det hitet i 21 då, omkörningshit, får vi i röd huva se Jan Sorpola i röd, Tony Olsson i blå och i vit får vi se Christer Jonsson. I omkörningshitet segrade Christer Jonsson på tiden 56,3. 2 har varit Tony Olsson och 3 Jan Sorpola. Och riksmästare då här på Norrköpings motorbana vart Kenneth Nyström. 2 blir då Christer Jonsson och 3 Tony Olsson. Efter omkörning så på andra platsen Christer Jonsson, tackarna, och som trea kommer. Och där ser vi Kenneth Nyström drömmet. Redan Kenneth Nyström blivit upp på segerkransen.
På andra platsen Christer Jonsson och på tredje Tony Olsson. Och lika på silverplaketten då till Christer Jonsson och bronsplaketten till Tony Olsson. Och dessutom så får grabbarna bucklor. Och vi är inte riktigt klara ännu för att vi ska dela ut hederspriser också. Och ettan, han kommer att få en miniräknare som är skänkt av Kontor AB Bruno Carinci här i Norrköping. Grattis än en gång Kenneth Nyström. Klockan tvåan, han ska få ett täcke som är skänkt av Vargarnas knattesektion. Och trean, han kommer att få en liten musikapparat som man kan skoja när man får telefon. Så kan man lägga telefonluren på den här lilla apparaten och så kommer de att få höra en liten melodi. Och vi är inte riktigt klara än för att vi har ju en traditionsenlig grej här och det är ju att vi tillhör ut en supporternalle. Och supporternallen, det har en nedvändning och vi får skjuta att den ska ta med oss som i de typerna har. Därmed har vi inte mer prylar att dela ut, men vi tycker att vi avslutar den här ceremonin med att ge killarna ännu en fin applåd. Och vi önskar er också hjärtligt lycka till i fortsättningen. Är det varvet kört? De ställer alltså upp sig.